premiärflygning med Funjet, så vi måste ta en bild av hur den ser ut innan flygningen. Så. Och den här ska gå då enligt reklamen 130 miles per hour, vilket är 210 km i timmen. Nu har jag provat lite drag nu då. Har du en bild nu? Ja. Stiger den då när du... När jag drar den lite. Ja. Oj. Den är svårfilmad. Då borde den ju vara någonstans i bilen. Ja. Ja. Det gick ju bra.